Så, då står vi vid starten på Björnjägaren och det är 20 sekunder kvar. 3 mil. Svag vänster över krön 50, K höger plus nype 40, tvär vänster minus. Ja. Den har vi nollat, 10 kvar. Lägger vi ettan då. Då åker vi då. 5, 4, 3, 2, 1, kör. Svag vänster över krön 50. K höger plus nype 40. Tvär vänster minus. Till svag höger 60. Svag höger krön 100. Medium höger plus över krön 80. Full vänster 40. Svag vänster ner över krön halvlång 60. Svag höger över krön 150. Svag höger 50, medium vänster halvlång 100. Svag vänster halv minus, svag vänster minus halvlång. Svag vänster över krön till svag höger över krön 100. Full höger 120. Full vänster 80. Krön 40. Svag vänster minus 80. Full höger 120. Till krön 50. Krön svag höger över två krön till medium vänster minus. Smalt till varning. Full höger över lyft. 60. Är jag med? Ja, det är perfekt. Svag vänster minus över krön ner 100. Medium höger öppnar och nyper något 60. Full höger 120. Svag vänster 150. Varning K höger med plus över krön lucka 100 över krön. Alltså K höger plus över krön lucka 100 över krön. Medium vänster, svag höger 50. Full höger, tvär vänster plus öppnar och nyper över krön. Till K höger, varning smalt. Är jag med? Perfekt, kom igen. Full vänster till svag höger över krön 50. Svag vänster nyper medium halvlång i vägskäl. Varning smalt. 80. Svag vänster, krön 60. Svag höger minus över krön. Upp 80, tvär vänster minus öppna 60. Tvär höger minus 80. Vänta, där har vi tvär vänster. Ja, sen är det tvär höger minus 80. Krön till full vänster 80. Medium vänster plus till medium höger över krön 120. Kom igen. Medium höger över krön smalt, medium vänster plus till medium höger 50. Måste vara här. Medium vänster smalt 50, K höger minus medium vänster. Full höger. Full höger till full höger över litet krön 300. Medium höger plus till varning K vänster plus smalt. Alltså K vänster plus smalt. Till svag höger. Till svag vänster minus 60. Svag vänster öppnar och nyper till svag höger 50. Medium höger till svag vänster 40. Medium vänster minus förbi vägskäl. Varning smalt 40. K höger öppnar 50. Alltså K höger öppnar 50. Svag vänster till H0 vänster i vägskäl genom bom 50. Svag höger minus 200. Krön 200.
andra. Medium höger 200. Krön 200. Vänta. Medium höger 200. Krön 200. Litet krön 100. Medium höger. Alltså medium höger till krön. Till medium vänster minus 100. Alltså 100 förbi vägskäl. Tvär höger nyper över krön 180. Svag vänster 50. Krön 250. Medium höger över krön 60. Krön 40. Vänta. Alltså medium höger över krön 60. Krön 40, tvär vänster minus smalt 120. Svag vänster minus över krön 100. Medium höger över krön 50. Svag höger över krön nyper medium minus genom bom 300. 300 alltså förbi vägskäl, tvär vänster minus 120. Vänta, tvär vänster minus. Krön 100. Tvär höger plus 80. Litet krön 30, tvär höger minus 100. Svag vänster minus 150. Svag höger till varning, K vänster plus över krön. Smalt, öppnar och nyper 100. Det är alltså dubbelvarning här någonstans också, att du ska hålla inne. För det är hål. Det är klart redan, ja. Varning, medium vänster minus ner över lyft, smalt 80. Medium höger minus öppnar över krön 60. Varning K vänster nyper smal till krön. Är jag med? Det här. Tvär höger nyper K över krön 150. Alltså tvär höger öppenvinkel vänster i vägskäl öppnar ner genom bom smalt. Och sen är det kinks över krön 400. Kinks över krön 400 alltså. Och sen är det varning medium vänster över lyft 50. Medium vänster minus 100 över krön. Svag höger till tvär vänster minus över krön 80. Medium höger minus över krön kinks över krön 300. Medium höger minus över krön halvlång, nyper något över krön 100. K vänster plus 120, vinkel höger i vägskäl. Medium vänster minus 200. Medium höger ner över krön nyper 60. Medium vänster minus över krön öppnar 80. Full vänster upp till krön 100. Svag höger, alltså upp till krön 100. Svag höger till svag höger över krön 120. Det är bra, Britta. Medium vänster 100. Svag höger över krön 40, tvär vänster plus smalt 80. Svag höger minus över krön 250. Full vänster över krön, varning. 100 sprätt omgående, alltså 100 sprätt omgående, vinkel höger i vägskäl. Till svag vänster minus. Det
Till svag höger. Till K vänster plus smalt. Svag höger över sprätt 40. Kom igen. Du är 40, K höger öppnar halvlång, varning över sprätt. Kom igen. Kort K vänster minus i vägskäl, full höger upp 120. Bra. Medium höger över krön 80. Där är vi. Bra. K höger över krön, K vänster plus 60. Till varning, svag höger ner över lyft 80. Sprätt 60, varning medium höger över krön. Tvär vänster minus trång förbi hus 120. Medium vänster plus 50. Medium vänster minus över krön. Till svag höger ner över sprätt. Till svag vänster nyper något. Till svag höger kinks över krön 120. Svag höger över krön, dubbelvarning till K höger minus trångt vid bro. Till vinkel höger i vägskäl 120. Svag vänster 150. Full höger. Till svag vänster, bom. Till krön 150. Alltså krön 150. Varning, full vänster över lyft 30. Ja, tack. Svag höger, medium vänster, plus över krön till 120. Medium vänster, plus över krön 120. Svag vänster, varning, nyper tvär över krön 100. Medium höger, plus nyper minus över krön 120. Full höger 50, svag vänster upp 50. Varning, lyft svag höger minus till svag vänster över krön. Nyper tvär 50. Medium höger minus 40. Svag höger över krön 60. Och medium vänster minus öppnar upp 80. Svag höger över lyft 60. Full vänster över krön 80. Vänta. Svag höger. Här är det svallig. Ett slag i vägen snart. Svag vänster över lyft smalt 40. Tvär höger upp till svag vänster. Upp över krön. Halvlång. Nyper något över krön. Kom igen. Till krön. Hornhåll höger i väg. Säll ner 50. 250. Alltså hornhåll höger ner 250. Det missar jag riktigt. Ja? Det missar jag riktigt. Jag trodde vi var framme. Ja. Svag höger över krön 150. Kort. Svag höger över krön 150. Kort K vänster plus 50. Krön 30. Kort K vänster plus smalt 80. Medium höger plus över krön till K vänster i vägskäl 80. Krön till K höger plus 40. K vänster plus nyper till medium höger minus över krön halvlång. Smalt 50. Medium höger plus till svag vänster 80. Svag höger till K vänster plus 100. Medium höger plus över krön 80. Ja. Svag höger nyper medium 80. Tvär vänster minus upp 80. Där är det här framme. Svag höger minus halvlång till medium vänster plus 80. Medium vänster 50, svag vänster minus över krön 100. Svag höger minus över krön till medium vänster, varning nyper K och nyper något.
Nyper K alltså och nyper något upp till krön. Svag höger minus 60. Tvär höger minus nyper över krön. Till medium vänster plus. Till medium vänster minus smalt upp till vinkel vänster i vägskäl. Till medium höger halvlång upp 80. Kom igen. Svag höger upp 80. Full höger över krön till tvär vänster. 100 över krön. Vänta. Alltså 100 över krön. Medium höger över gupp till medium vänster minus. Alltså medium höger över gupp till medium vänster minus. Ner över krön. 150. Full höger. Krön ner 250. Medium vänster plus nyper tvär 80. Varning tvär höger smart håll någon vänster i vägskäl. 120. Krön svag höger. Det här hårnålen sa du aldrig. Jo. Ja, då missade jag det. Krön svag höger minus 60. Full höger över krön 80. Svag höger minus 50. Svag höger minus över lyft 40. Med vänster minus till tvär höger minus 50. K vänster nyper över krön smalt. Till svag höger nyper medium med feldoserad över krön 80. Medium vänster plus 80. K höger minus lucka 100. Tvär höger. Tvär höger plus. Vad var det? K. K. Plus över krön öppnar 80. Full vänster. Lugn. Här över lite krön. Nej. Du är helt fel. Efter K höger i vägskäl. Nu kommer det K vänster lång. K vänster lång. Kom igen. 60 medium höger 50. Varning. K vänster plus över krön öppnar 80. Full vänster över lite krön 60. Svag vänster minus nyper krön till svag höger 120. Full höger till full vänster 120. Svag vänster. Full höger till krön 40. Medium höger över krön 60. Tvär vänster. Tvär vänster till medium höger plus. Till tvär höger 80. K vänster minus svag höger. Till medium vänster. Alltså svag höger till medium vänster. Tvär höger 40. Tvär vänster till K höger. Till K vänster plus nyper. Svag höger 80. Krön 100. Ja. Tvär vänster minus ner smalt 60. Svag höger ner över krön 50. Varning. K vänster nyper minus 40. Oj. Hoppas det inte blir punkar då. Medium höger minus nyper tvär minus. Till svag vänster 50. Medium höger över krön 120 kort. K höger plus över krön. Vänta, nu ska vi se här. Alltså K höger plus över krön lucka 100. Full höger ner. Ja, mer, kom igen. Till svag vänster 80, krön 100. Svag höger genom bom 120. Svag vänster 150. Krön 100. Medium höger plus till svag vänster 100. Medium höger minus över krön öppnar och nyper 60. Krön ner till 100. Svag höger dubbelvarning 80. 80 K vänster plus över smal bro. Alltså K vänster plus över smal bro. Ja, du är långt för mig. Till medium höger plus. Lugn, Britt-Marie.
Helios, medien vänster halvlång 80. Kom igen! Svag vänster medien minus förbi vägskäl 80. Medium höger minus. Sten inner till svag vänster halvlång 60. Full vänster 100. Svag höger 150. Svag vänster över krön 180. Svag höger till krön 120. Medium vänster lång 80. Vänta nu, svag höger över krön. Svag höger till krön 120. Medium vänster lång 80. Full höger över krön 100. Medium höger plus lång. Alltså medium höger plus lång. Till svag vänster minus 120. Svag höger till tvär höger plus nyper 40. Medium vänster minus 150. Medium vänster minus 150. Svag vänster över krön 120. Litet krön, medium höger minus 50. Krön förbi mål 200. Medium höger över krön 100. Det här gjorde bra, Britt-Marie, på 3 mil. Du är duktig, sen kommer vi bort oss lite och så. Det här gjorde vi bra. Tycker du? Ja, det tycker jag. Det här var ju skillnad på fäste. Det gick mycket lättare. Han sladdar ju inte så. Nej.